Martin? Ska du inte ha en stänkare? Äkta 74% absint insmugglad från Holland. Det är gott. Tack, det är bra. Det är bra. Ett blås då? Ah. Nej, tack, tack. Det är bra. Nej, jag håller med. Man blir helt bäng i kolan när afghanska fulröket. Ja, ja, ja. Nej, vet du vad? Det börjar bli lite sent. Dags att gå och sova. Eller så tar en lina. Så sover du inte på ett dygn. Jävla fin skit här. Ja. Direkt från djungeln i Colombia. Vet du vad? Vi tar en annan gång. Ja, skyll dig själv då. Men vad fan? Nej, helvete, inte nu igen.